på kvällen. En mycket svår gruvolycka inträffade i östra Ukraina idag. 80 gruvarbetare uppges ha omkommit. Det har gått nästan 10 timmar sedan explosionen i eftermiddags. Det akuta räddningsarbetet gör paus. Explosionen skedde strax efter klockan 1 på eftermiddagen på nära 700 meters djup i ett schakt. Och nu ikväll säger de ukrainska myndigheterna att 80 människor har omkommit. Och det är den slutgiltiga siffran. 7 skadade kunde tas upp och nästan 200 man kunde själva komma ur schaktet som ligger nära staden Sushadolsk i Donetskområdet. Ukraina har drabbats av flera gruvolyckor under 90-talet. I april 98 dog 63 gruvarbetare vid en metangasexplosion. Månaden därpå ytterligare 49. Båda i Donetskområdet. Gruvorna var osäkra redan på sovjettiden och under 90-talet har inte mycket gjorts åt saken. Det fattas pengar. Gruvarbetare har strejkat i protest. Kolproduktionen är en tredjedel av vad den var under sovjettiden i ett land med energibrist. Och fortfarande arbetar över 500 000 människor i kolgruvorna. I Nordnorge har minst 2 människor omkommit och 6 skadats ikväll sedan ett tak rasat in på ett medborgarhus i Baudufors. Fortfarande saknas 2 personer. Och här ser vi några av de skadade som förts med helikopter till sjukhuset i Tromsö. Medborgarhuset i Baudufors har fungerat som kommandocentral för en stor militärövning som just nu pågår i Nordnorge. Den troliga orsaken till raset är att det låg mycket snö på taket. Flyget växer rekordsnabbt i Sverige. Hittills i år har flygtrafiken ökat med 10% jämfört med i fjol. Och ökningen oroar miljöministern som nu vill införa en extra miljöskatt på flyget. I januari i år flög totalt 2 075 000 passagerare från svenska flygplatser. En ökning med 6% jämfört med januari i fjol. Och förra månaden blev ännu bättre. 2 295 000 passagerare, en ökning med hela 13%. Och det är utrikestrafiken som ökar mest, framförallt de stora flyglinjerna från Stockholm och Göteborg ut i Europa. Men flygets expansion har en baksida. Med ökad flygverksamhet ökar också utsläppen av farliga avgaser som kväveoxider och koldioxid. Flyget är idag av ganska liten omfattning om man jämför med andra transportslag, men ökar snabbast av alla. Och det tillsammans med trafiken i övrigt också ökar väldigt snabbt. Det är klart att det måste göra en miljöminister orolig. Sverige har under 90-talet infört särskilda miljöavgifter för flyget, bland annat när det gäller buller. Men miljöministern vill gå ännu längre. Vi har ju särskilda miljörelaterade landningsavgifter, startavgifter. Och det har gett ganska bra resultat. Det innebär att vi minskar buller och vi minskar en del utsläpp. Och vi kanske kan gå en bit till genom att göra de här avgifterna även koldioxidrelaterade. Chile fick idag en ny president. I en ceremoni i hamnstaden Valparaiso svor socialisten Ricardo Lagos presidenteden. Han är den första socialisten på posten sedan militärkuppen 1973 som störtade regeringen Allende. 1988 spelade Lagos en viktig roll i omröstningen som såg till att general Pinochet inte kunde behålla diktatorisk makt ända till sekelskiftet. Lagos säger nu att han kräver att militären underordnar sig regeringen. Vid en bilolycka utanför Karlstad tidigt i morse omkom en 13-årig pojke och en 12-årig flicka skadades svårt. De två var ensamma bilen när den fick sladd och körde in i ett vägräcke. Det är oklart vem av ungdomarna som körde bilen. Enligt Karlstad polisen hade ungdomarna olovligt lånat bilen av en bekant. Så vädret då, Per-Erik Åberg. Efter en klar och kall natt med minusgrader på de flesta håll så tätnar molntäcket under söndagen västerifrån och ett nederbördsområde når de västra delarna här framåt natten. Temperaturen, ja, den stiger och blir någon plusgrad här i söder, i allmänhet 0-5 minusgrader i norra delarna av landet. Sen under måndagen så fortsätter det här nederbördsområdet röra sig vidare österut och det blir regn eller tidvis duggregn i södra Sverige. Snöfall i norra delen av landet. Det är ett kortvarigt snöfall här över södra Norrland. Och det var allt från Rapport denna lördagskväll. Vi önskar god natt.